Var det via Viber? Hans, nu vill jag veta, vad är det det Erikssonska huset bjuder på ikväll? Ikväll bjuder vi på riktig pannbiff med mycket rök, en gräddsås och därtill brysselkål, lite uppvärmda frysta morötter och majs och gräddsåsagande och ett hovvin därtill. Oh, vad gott! Står vi i spisen, här har vi ärtorna. Här har vi den färdigkokta brysselkålen. Den goda gräddsåsen. Och här har vi den ultramoderna potatisen. Vad har vi mer? Vi har biffarna. Biffarna? Biffarna. Oj, och de står i mikrovågsugnen. De står här. Fast de är stekta för säkerhets skull. Biffarna. Ja, det är underbart. Nu, efter huvudrätten har vi en panna cotta. Kyld, sval och underbar. På toppen av panna cottan kommer vi att lägga en självplockad jordgubbe från 2012. Tack! Vad tror vi om kvällens middag? Den kommer icke finnas like till denna middag. Inte i Vänerns Blekinge på 400 år.